Och välkomna till denna film som ska handla om lipider. Lipider. Lipider är ett samlingsnamn för en grupp ämne som består av fett eller fettliknande ämnen. Det gemensamma för alla lipider är att det sker av vatten. Molekylerna består av kol- och väteatomer. Lipiderna är hydrofoba. Betyder att de avsaknar en eller flera polära grupper. Hydrofor betyder ju vattenskyende. Hydro, som står här, för vatten. Och fob, här, betyder skyende. Lipiderna har flera viktiga funktioner. Det första är som bränsle. Det kan vara energilagring. Eller byggstenar i vår membran. Eller för den delen signalmolekyler. I den här filmen kommer jag ta upp några exempel på lipider och hur de ser ut. Jag tänkte jag skulle börja med triglycerider. En triglycerid är oftast det vi menar med vanligt fett. Och detta är då en mer korrekt benämning av vanligt fett. En triglycerid byggs upp av en glycerol och tre fettsyror enligt följande. Det ni ser där är alltså glycerolen. På den här så binds det till tre stycken fettsyror. En. Två. Och tre. Detta jag ritade här var ju en vanlig schematisk bild av en triglycerid. Lite mer korrekt eller lite mer detaljerat så ser den ut så här istället. Det här är alltså en lite mer detaljerad bild. Det vi ser här, de här tre fortfarande fettsyrorna. Och här har vi bindningen från glycerolstammen ut till bindningen också. Det vi ser här på alla tre är så kallad vanlig esterbindning. Vi går vidare. Nästa sak att jag tänkte ta upp exempel är fosfolipiderna. Fosfolipiderna är den komponent som tillsammans med kolesterol bygger upp vårt cellmembran. Fosfolipiden består av en hydrofob, opolär del och en hydrofil, polär del. Schematiskt skulle man kunna rita upp det så här faktiskt. Det ni ser här är vårt huvud, den hydrofila delen. Och de här två svansarna ni ser här, det är de hydrofoba delarna. Lite mer detaljerat har jag gjort det här nedanför. Den här delen som ni ser från hit här kan rita sån. Detta här är ju då den hydrofila delen. Alltså vattenälskande delen. Hydrofil. Det vi ser där är då alltså den hydrofoba delen. På det där sättet. Nästa och sista saken jag tänkte ta upp är våra steroider som också är en typ av lipid. De här kännetecknas av fyra stycken kolväteringar och de här är som då utgör stommen och det ser ut så här. Det här är alltså stommen för alla steroider. I olika steroider kommer sen ha olika sidokedjor. Och det kan finnas också olika typer av bindningar i de här historiken. Som exempel ska jag då alltså rita upp kolesterol
som också finns i cellmembranet tillsammans med våra fosfolipider. Kolesterol är också alltså en steroid och den ser ut så här. Här är alltså strukturformen för kolesterol. Och det vi så här var ju en stomme för alla steroider. Även det här är ett ypperligt exempel på en lipid. Det var det som handlade om lipider. Tack för att ni tittade.